Hej allihop! Nu sitter jag i mitt uterum. Och nu är sommaren slut. Hösten har gjort sitt intåg. Och snart är det jul igen! Men innan dess så kommer det en höst. Och den är fylld av konserter. Och då passar det inte med någon tomteluva. Kan du ta av den? Det var varmt. I höst är jag ute på turné och gör massvis med konserter tillsammans med Erikshjälpen. Och nu håller vi på och släpper alla biljetter och säljer för fullt. Så var säker på att få en plats du med och gå in och köp din biljett redan idag. www.lenamaria.com. Och så går du in på min butik och så letar du upp konsertbiljetter och så letar du upp ditt ställe dit du vill komma. Varmt, varmt välkommen! Och om det nu händelsevis skulle vara någon som inte vet vem jag är, så heter jag Lena Maria. Och du kan ju läsa mer om mig på min hemsida. Men jag tänkte att här kommer också ett litet filmklipp från Så ska det låta. Hej då!